Är vi inte i Spanien längre? Nej, nu är vi inte i Spanien längre. Nu är vi i ett annat EU-land. Tillbaka till Frankrike igen. Så ligger Q-flaggan och Martinique-flaggan där. Ja, så var allting på plats här. Det börjar bli många flaggor nu. Ja. Ja, då åker vi och handlar då. Ja. Och försöka undvika vattenskidåkarna kanske. Så här är Dingedocken då. Och bakom den här trädungen så döljer det sig bra saker. En affär. Ja. Man kan gå hela vägen ner med kundvagnen. Mm. Ja, det känns tryggt och säkert med bevakningen här i alla fall. Det är låsta grindar och sen är det en laserkanon också ifrån Star Wars här. Så att det passar ju bra. Håller inkräktare borta. Ja, där är vi land då. Hur känns det att ha land under fötterna? Bra. Bra. Och ingen sjösjuka. Ingen sjösjuka, nej. Det är härligt. Och ingen landsjuka. Och ingen landsjuka heller, nej, än så länge. Nej, vad härligt. Men det är klart, det är lite ovant att gå i land om man har varit 21 dagar till havs. Ja. Men det här ska vi väl bli vana med, tror jag. Ändå. Nu ska vi utforska, se om vi hittar något bageri, köpa lite baguetter. Och så blir det glass. Ja, glass också. Ja, absolut. Och sen ska vi väl se, det var en kaffepress som gick sönder. Så Och ska vi se om vi hittar en ny sån. lite socker. Socker? Lite... Ja, vi är på Carrefour här och köper lite av varje för att testa vad som finns. Provat någon yoghurt, ganska dyrt här med yoghurt dock. Lite crème fraîche fanns och även har vi köpt lite mjölk. Det finns inte någon färsk mjölk verkar det som, så vi har gått på UOT här nu då. Får se hur det smakar i Niklas kaffe, det får han utvärdera. Så vi provar lite av varje. Det finns en till matbutik här längre ner på gatan, vi ska kika i också. Men nu har vi i varje fall gått runt här och kollat vad de har och plockat på oss det som verkar intressant. Så får vi se vad vi stockar upp med sen ordentligt när vi har kollat lite priser och vad som finns. Men än så länge verkar prisläget helt okej. Kollar man oliver här bakom exempelvis så kostar det ungefär lika mycket som det gjorde på Kanarieöarna. Så att så farligt dyrt är inte det heller. Och pastan som är här är ungefär samma pris också. Så sådana stora liksom, stockvaror. Och en baguette. Mm. Smakar bra. Ja. Så kör vi baguetteprovningar. Det är några smakar så det är med mamma för det. Tackar, tackar. Vi har tänkt tillbaka själva kanske eventuellt, men visar sig att gasolen är ganska dyr här. Om vi inte kan hitta någonstans att byta ut gasolflaskorna utan man kan köpa nya bara, så blir det typ 70 euro per flaska. Det är väldigt mycket, så då faller våra bakambitioner en bit bort. Det återstår att se. Den var varm, nybakad. Mm. Visst är det kul att handla? Särskilt när man får glass i en skur. Ja. Ja, då har vi testhandlat lite. Fanns lite olika butiker. Provsmakade baguetter, det var helt okej. Så nu har vi köpt med oss 5 stycken baguetter. Hittade lite mycket frysta varor. Fryst kyckling, fryst kött, fryst fisk, fryst anka.
Det fanns inte så mycket färskt i köttproteinväg. Frysglass hittade vi också. Vad tyckte ni om den då? Jo! Ja. Ja, jättegod. Någon slags cola. Nu ska vi tillbaka till båten då. Lägga in det. Sen är det någon som är sugen på att bada. Ja, vi ska dyka. Är det någon som är sugen på att snorkla? Jag vill kunna få mig något snorkla med det. Vi kan åka till revet. Vi har ju en annan barnfamilj här, en svensk barnfamilj här. Så vi kanske kan ut och snorkla lite på revet med. Det är väl därför vi är här, va? För att bada. Handlar ju bara ett nödvändigt ont. Ja, men det finns väl potential i det här tycker jag. Och vi har blivit varnade för att allting är så jättedyrt. Men det har väl inte riktigt, de farhågorna har inte riktigt infriats än kan vi säga. Så det känns ändå helt okej. Vi blir inte helt ruinerade när vi går och handlar nu. Så det är något som man inte vet förrän man provar och tittar efter själv med egna ögon. Fortsätt följa oss. Och hoppas att ni vill hänga med på vårt fortsatta äventyr. Skriv en kommentar om allt det här som vi håller på med, så blir vi glada. Hej på er! Men det fanns det fiskar att kolla på ändå då? Så har du något kul på botten då, Oskar? En kortis såg jag en papegojfisk. Flera stycken gula fiskar. Och sen såg jag tror att det var en skorpionfisk. Ja, spännande. Är vi på utflykt hörni? Nu är vi på väg in som en flod här inne. Det finns massa djur och spännande saker. Ja, du är först Oskar. Alla får göra. Du får gå först. Alla får göra. Alla får titta. Kom och passa på att titta och se om vi ser något. Ja. Jag ser ingenting. Jag ser bara huvuden. Långhåriga huvuden. Oj, här Erik. Tunnan är lite försiktigt. Oj. Är vi mitt bland mangroveträden här? Ja, hur känns det då? Ja, häftigt. Vi såg ju lite krabbor. Här ser man, det sitter gula krabbor på de här. Här, gula krabbor. Hur är det att köra jollen här då? Lite av en utmaning faktiskt, men det är spännande. Kul. Det är ju på upptäcktsfärd, det är lite roligt. Ja, förresten. Det är ett annat klimat här va? Kändes det? Vad luktar det tyckte ni? Lera. Luktar lera? Regnskog. Av regn. Våran bensin. Ja. Det luktar väl antagligen att det är lite unket. Så det är ju liksom Ja, vegetationen ruttnar lite grann. Det är en häftig landskap. Häftigt landskap. Mycket djur. Oj. Mycket spännande djur. Det hörde ni att det knastrade till här inne i skogen precis? Tror att det var några djur där inne? Nu har vi sett det, kan vi se om vi kan lära oss något om det. Ett bra sätt att lära sig på tycker jag, och se det. Det är ju svårslaget. Det är lite mer immersivt än en skolbänk det här.
Mm. Vi såg inget av de här djuren. Nej, men vi såg träden. Vi såg inte en vinkelkrabba. Men vi såg en ny sorts krabba som vi inte sett förut ju. Gul och gröna. Mm. Gula och gröna. Tyvärr såg vi ingen tigerpyton heller. Det hade varit coolt va? Ja. Så ingen sötvattensnäbbgädda. Nej. Ingen vanlig argusfisk. Ingen deltakrokodil. Och inga rutter som liknar pennor. Ingen tigerpyton. Ingen bengalsk tiger. Fast det är inte i... Det kanske inte finns på alla mangroveträsk. Nej, Tigrar. Tigrar? Nej, det är inte Asien. Och just den här bilden är tagen i Afrika. Nej, Asien heter det. Asien. Indien och Bangladesh va? Där fanns det största träsket va? Mellan Indien och Bangladesh. Sundarban. Gränsen mellan Indien och Bangladesh. Men det var lite coolt det där ändå va? Ja. Lite klibbigt. Ja. Vi är inne i Sankt Ann här. Resterna från ett gatustånd. Provat lite gott, det var gott va? Ja, friterade räkor i en sås. Smet. Va? Smet. En smet, ja. Och nu börjar det regna. Det kommer lite snöskurar. Den smet i alla fall ner. Den smet ner ja. Och nu kommer lite skurar. Det är väl andra skuren här på en halvtimme. Så vi skyddar oss här lite. Väntar på Orkar inte stå. Nej. Oj. Nils verkar också nere för räkning lite grann. Ska se om vi kan hitta någon restaurang, käka lite lunch. Ja, klockan är 10:12 så de öppnar väl flertalet här om 10 minuter då kanske. Fast det vet man ju inte. Varsågod och gå. Bara gå ut och leta. Om du går ut och scoutar lite Oskar så kommer vi efter sen när du har hittat något. Det blöt om du går dit. Jag är mer hungrig. Nu har vi hittat en restaurang här. Så vi får lite klassisk mat härifrån. Jag blir blöt i här, men jag hamnar ont. Har du ont för herren? Ja. Det var ju regnigt, blött på gatorna. Mm. Ja. Vi kan ta av skorna när vi sitter oss nu. Ja, Så vi har varit och kollat på marknaden där borta och lite annat. ja. Provsmakat lite. Som en förrätt. Så nu blir det väl lunch på riktigt då. Mm. Det är lite lokala specialiteter här. Det är banan sa ni va? Linser. Jag har mai. Och ni har colombo heter den va? Mm. Kyckling med lite curry härifrån. Erik har också mai. Och pappa har grillad kyckling som vi såg att de gillar här ute. Ja, bokane. Bokane. Mm. Det var väl gott tycker jag. Mm. Helt okej. Vi väntar här på att få checka ut har jag gjort digitalt. Men jag väntar på att få en stämpel. För jag har hört att det räcker inte med den digitala stämpeln som jag har fått på nätet då. Utan behöver komma hit så jag har skrivit ut papperna för att betala 5 euro för att få en stämpel. Får se hur lång tid det tar. Vad tror ni? Har ni några gissningar? 5 minuter? Kan jag få 5 minuter? En timme? Kan jag få en timme? 7 tror jag. 7 tror jag. Det var inte så. 20 minuter. 20 minuter. Ja, Vad tror du va? 7 minuter. Jag mötte 20 minuter. En minut. Jag tror att det var i alla fall 3 eller 4 före mig i kön. Men vi kan gå in. Jag kan gå in och ställa mig där. Det tog 20 minuter. Vem var det som missade på det? Erik va? 20 minuter. High five. Och utskrivet hade jag förberett. Och nu på sista sidan är det en riktig stämpel också. Vad fint. Man ser. Kolla. Inte bara en digital stämpel utan en riktig stämpel med en underskrift. Jag ska se. Full stämpel. Ful. Ja, full stämpel. Och 5 Men euro. har, Det var helt okej. har stämpeln hål i sig? Nej, vi har säsongen. Stämplar med hål i. Ja, nu är det bara det viktigaste kvar då. Ska vi gå och köpa Sankt Vincents besöksflagga? Gästflagga. Ja. Eller kommer till dem så vill man Och baguetter. inte att man Köpa baguette? Bäckås vill ha stämplar. Becko har ingen egen flagga. Beckway, som inte man säger, har ingen egen flagga. Jag tycker det står baguetter. Ja, men ska vi köpa baguetter också? Ja, det kan vi väl göra. Nej, men nu gör du Då drar vi. Mm. Jag vill bara köpa jättesvårt och sen drar vi till Bäckås. Då tar vi oljan dit. Vad ska vi tanka? Tanka. Nu har vi bott snart 2 år på båt. Vi har haft en fantastisk resa så här långt.
Vi har provat livet från Grekland ända bort till Karibien. Men livet utanför normen har även en baksida. Det har varit tvister med myndigheter. Även anmälningar och otrevliga kommentarer från privatpersoner. Men vi möter också varma, härliga människor som ger oss en massa energi. Den här resan har förändrat oss för alltid och vi vill gärna dela med oss av våra erfarenheter, bra som dåliga. Så även om vi snart fortsätter vårt äventyr västerut kommer vi väva in våra reflektioner på livet utanför boxen så här långt. Det blir personligt och känslosamt, så häng med framöver. Ja, då är vi på väg. Vi har Sankt Vincent här på babord sida och vi lämnade Martinique igår eftermiddag. Motorn startade inte när vi lämnade, så det var det första böket. Och sen så var det ganska höga vågor när vi kom ut och det slog till ordentligt. Det är bara 2 veckor sedan vi kom hit med våran långa Atlantenöverfart och ja, jag kände på en gång att nej, det var för tidigt att ut och segla. Jag var inte alls sugen eller taggad på de här vågorna överhuvudtaget. Så jag tappade energin ordentligt och jag är fortfarande ganska seg. Det har varit dåligt med vind, prognosen har inte stämt. Det är bakom öarna här som det blir liksom lite knasigt. Så just nu går vi för motor och det är inte heller jättebra för hälsan, höll jag på att säga. Men jag får lätt huvudvärk när det blir så här. Så att jag mår inte helt 100 nu, men försöker ändå samla mig och hitta lite energi för vi är på väg till Bequi där våra seglarvänner är och vi ska fira jul. Så det blir mysigt att komma fram och vi har bara 2 timmar kvar, 10 sjömil ungefär. Det sägs vara lite traditionellt julfirande på stranden. I vanliga fall så brukar vi fira såklart med släkten och våran familj. Men nu är både Niklas och min familj i Martinique, så där vi låg för ankare i Sankt Anne så var vi omringade av ett gäng barnbåtar, vilket var kul på ett sätt. Men det var lite svårt att få kontakt. Det var ett gäng som kände varandra sedan tidigare och det var lite svårt att komma in i det. De hade också lite andra rutiner och föräldrarna jobbade och på dagtid och sådär, så det var lite svårt att komma in och umgås. Och jag och Niklas pratade lite om det. Ska vi stanna här över jul och kanske inte känna att man är en del av gemenskapen, så är inte det så jättekul. Så vi valde väl att vi skulle, fast vi kände att det kanske inte var helt sugna på att segla igen, så valde vi ändå att segla nu då ner till Bequi. För där känner vi folk, där är vi en del av gemenskapen och vi tänkte framförallt på barnen, att de ska få det roligt och trevligt och inte känna att de är utanför. Sen vet man inte hur det hade blivit, men amerikaner firar ju jul 25 och vi firar 24. Så att här i Bequi så är det skandinavisk jul. Så att det har väl firats i drygt 40 år, så tradition här på stranden. Och förra året tror jag det var 150 stycken som var med på julfirandet. Så att det blir lekar och middagar och sådär, så det blir trevligt. Lite hårt. 7-8 knop framåt här. Ja. Full fart. Full fart. 10 meter per sekund. Typ. Det är hårt här mellan öarna. Det krattar liksom. Lite som accelerationszonerna i Kanarieöarna. Ja.